Du behöver skriva utifrån ett tema med hjärta, annars kommer folk inte bli berörda och du kommer inte bli berörd. Så vad betyder tema med hjärta? Det ska vi ta reda på. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Och ta och klicka på länken här nere så kommer du åt varenda avsnitt i den här serien. Tänka sig! Nu, tema med hjärta. I det här klippet och i nästa klipp ska jag utgå från två teorier som romancoachen C.S. Lakin har introducerat. Det som vi pratar om den här gången handlar om tema med hjärta. Det finns i hennes bok 12 key pillars to novel construction och hon pratar om det med början på sidan 76 i den engelsk amerikanska utgåvan. Tema med hjärta, det betyder att du ska skriva om någonting, om ett ämne som berör dig. Du ska inte skriva om det bara för att någon annan vill att du ska skriva om det. Och om du säkerställer att du skriver om ett tema som du berörs av, då vet du att det blir din roman. Du skriver inte något bara för att någon annan vill ha det. Även om någon säger, jag skulle vilja att du skriver den här boken åt mig, så är det viktigt att du funderar igenom, vad är det som du går igång på? Vad är det som gör att du blir berörd? Men det är också förstås viktigt att det här temat berör andra. Det är ju antagligen ett tema som du diskuterar med andra, eller som andra diskuterar. Det kan bli svårt om du skriver om ett tema som till exempel problemet att skapa ett korthus med för smala spelkort. Eller om du skriver problemet med att lägga pärplattor. De här ämnena är alldeles för smala för att någon ska kunna känna igen sig i det. Däremot om du skriver om att bygga korthus eller eh, lägga pärlplattor som ett sätt att hävda sig, då blir det en helt annan sak. Du kan fylla vad som helst med ett tema med hjärta. Du såg ju, när jag tog det här med exemplet med korthus, du kan fylla ett så tomt ämne som energikonsumtion med ett tema med hjärta. Eller företagande eller chefskap. De låter ju urtråkiga, men om du fyller det med tema med hjärta så kommer andra att tycka den här storyn är intressant. Det vill säga att du kan utgå från vilken story som helst om du hittar tema med hjärta. Ta chefskap till exempel. Du kanske skriver om en kvinna som har blivit chef på just det företaget bara för att vara högre upp än någon som mobbade henne på mellanstadiet. I så fall har ju du laddat ordet chefskap med ett tema med hjärta. Nu ska du få försöka göra en övning i det här så att du kommer närmare det jag står här och pratar om. Utgå ifrån någon av de här öppna rubrikerna här nere och försök skapa ett tema med hjärta utifrån en protagonist som känner något speciellt eller som har något speciellt projekt. Konflikt i radhusområde, båtflyktingar, mitt jobb som snickare, Det ska bli intressant att se vad du kommer fram till när det gäller Tema med hjärta. Du får gärna ta och mejla mig och mejladressen står här nere. Lycka till med romanen!